Vem mer vojar han? Eller var han lärare? Jag vet inte. Men då så. Min spanska lärare. Jag ser ut som en jävla sån spansk. Ja, men hon är från Spanien. Ja. Hola! Hon älskar rosa. Gör hon? Hon är rosa racemois. Typ så här. Min, vad heter det? Där är min idrottslärare. Wow. Och det där. Är det en, vad heter det, idrottslärare? Japp. Ofta. Och så är det typ som hon går i åttan eller någonting. Ja, hon är bara sminkad. Personal studio 3. Ja, jag har läst det. Är det ditt rum? Felix? Felix? Vad fan gör du? Va? Felix, vad fan gör du? Eller vad fan gjorde du? Nu ser man ingenting. Jag lägger till en tjej. Jag lägger till bara henne snabbt. Hej och välkommen till Skypes provtelefon. Säg något efter tonen. Efter 10 sekunder kommer det du sagt att spelas upp. Håll Om du käft, då hör din kärring! egen röst så fungerar allt som det ska. Psst, säg något! Skit på dig! Säg något! Om du hörde din egen röst Håll käft. Okej! Ah! Okej, men Felix? Felix! Felix! Han orkar. Felix är orkar. Felix är orkar. Hallå? Vad fan var du? Jag behövde gå och göra en sak. Jaha. Såg du vem jag la till? Jag lägger... Get på soundtest. Hej och välkommen till Skypes provtelefon. Säg något efter tonen. Efter 10 sekunder kommer det du sagt att spelas upp. Om du då hör din egen röst så fungerar allt som det ska. Kan du bara hålla käften? Ingen gillar det. Felix Havnar, bara hålla käften. Ingen gillar det. Om du hörde din egen röst så fungerar allt som det ska. Vänta, jag måste lägga till en igen. Stickkärring! Det var shit. Men... Okej, vi ringer henne igen. Hej och välkommen till Skypes provtelefon. Tja. Säg något efter tonen. Men jag Efter 10 sekunder kommer det du sagt att spelas upp. får inte Om säga du något. då hör din egen röst så fungerar allt som det ska. Fuck you! Jag kommer inte säga något. Men Säg något. Nej. det sa ju något. Nej. Nej. Jag kommer inte säga något. Säg något. Nej. Men det sa ju något. Nej. Nej. Om... Inte hörde vad. Hej och välkommen till Skypes provtelefon. Säg något efter tonen. Efter 10 sekunder kommer det du sagt att spelas upp.
Om du då hör din egen röst så fungerar allt som det ska. Vad fan var bilen? Tyst. Oh yeah! Tyst. Om du hörde din egen röst så fungerar... Detta är ju fett kul! Hej och välkommen till Skypes provtelefon. Säg något efter tonen. Efter 10 sekunder kommer det du sagt att spelas upp. Om du då hör din egen röst så fungerar allt som det ska. Åh, träskigt! Kan vi sluta ringa upp henne? Hon är jobbig. Hon är kylig, hon är rolig. Åh, träskigt! Kan vi sluta ringa upp henne? Hon är jobbig. Hon har konstig röst. Om du hörde din egen röst så fungerar... Hej och välkommen till Skypes provtelefon. Säg något efter tonen. Efter 10 sekunder kommer det du sagt att spelas upp. Om du då hör din egen röst så fungerar allt. Jag kommer inte säga något så käft. Åh shit, jag måste springa innan min mamma kommer. Hej då från Crazy Swedish Brothers!